Jag jobbar på Tekniska röntgencentralen, där vi bestämmer vem som är galen, la la la. Vi delar in folk i kategorier, de sjuka, de normala och de som är genier, la la la. Vi har så många fina och glänsande maskiner som pekar ut de skyldiga och ger dem mediciner. Vi har en speciell anarkistisk salong och en vinterträdgård med förförisk fågelsång. Vi har en sal för förgrämda filosofer, där sitter man och läser högt ur varandras strofer, la la la. Vissa patienter är vegetarianer, de matar vi med biff som är gjord på kanipaler. I taket hänger fullt med fladdermöss i silversträngar, de pekar ut de skyldiga och ger dem lite pengar. Vi har en diskret bordell en trappa upp, alla önskemål beaktas till humant belopp. I biblioteket har vi en samling gamla brev som är fyllda med förhoppningar från de som en gång skrev dem, la la la. I parken utanför har vi byggt små röda stugor att åka förbi till surret från syntetiska små flugor, la la la. Det finns en gammal sägen om en underjordisk gång som lär börja i vår anarkistiska salong. Men vart den skulle leda har vi ingen uppgift på, fast det finns de som säger att den är värd att gå. En sån där gammal saga är naturligtvis geschäft, men den har visat sig ha en terapeutiskt god effekt, la la la. Det finns andra gamla sagor som man också kan berätta, och många av de sjuka blir lugnare av detta, la la la. Vi har en labyrint där våra patienter springer. Vi tränar dem att börja skratta när en klocka ringer, och även personalen motionerar däribland för konditionens skull och för att få skratta lite grann. Jag jobbar på Tekniska röntgencentralen, en enkel tjänsteman på den lokala filialen, la la la. Jag sköter mitt, jag gör min plikt, jag har min plats i livet, jag följer instruktionerna och gör som det är skrivet, la la la.